Hej på er! Då var det dags att avslöja vinnaren i den stora jultävlingen. Hur stor var gäddan då? Jo, den vägde in på 6203 gram. Och den som gissade bäst var Elias Håkansson. Han la en gissning på 6190 gram. Alltså bara 13 gram ifrån. Stort grattis till dig Elias. Och så ska jag se till att du får den här eminenta gäddhandsken skickad till dig i brevlådan. Stort tack till alla er som har tittat och som har gissat. Och ha nu en riktigt skön jul och ett fantastiskt gott fiskeår därefter. Hej med er!